Och det här programmet sänds i textad repris nu på onsdag den 28 december klockan 16.50. Och nästa program att se fram emot om Lennart Hyland, det kommer på torsdag den 29 klockan 20.00. Innan vi startar kvällens långfilm, västernparodin Det är våras för sheriffen, ska vi se vad som händer imorgon kväll vid den här tiden i vår kanal. Allt är bäst i öppna landskap, när vindarna får fart. Möt författaren och rockpoeten Ulf Lundell i Kanal 1, annandag jul. Så högt i skyn, vår kung är underbart. Drömmen ser jag egentligen i. Det är inget att sträva efter. Han är en underbar person, Johan. Han är en förbannad professionell författare. Många av de roligaste människor jag träffar, de har jag träffat mina böcker. Och när man tänker den tanken ut, då börjar man undra vad fan det är man håller på med. Är du en vandring i förvandling? Går du åt samma? Ulf Lundell, författare och rockpoet. Och nu, kvällens långfilm från 1974. Mel Brooks, Det är våras för sheriffen.